Guds välsignelse. Idag vill jag läsa ur Bibeln, Guds ord. Efeserbrevet 6, vers 10. Till sist, bli starka i Herren och hans väldiga kraft. Ta på er hela Guds vapenrustning, så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Ty vi strider inte mot kött och blod, utan mot furstrar och väldigheter och världshärskare här i mörkret. Mot ondskans andemakter i himlarna. Tag därför på er hela Guds vapenutrustning, så att ni kan stå emot den onda dagen och behålla fältet. Sedan ni fullgjort allt. Stå alltid fasta. Spänn på er sanningen som bälte kring era höfter. Och kläd er i rättfärdighetens pansar. Sätt på er skor på era fötter. Den beredskap som fridens evangelium ger. Tag dessutom trons sköld. Med den ska ni släcka det ondas alla brinnande pilar. Tag emot frälsningens hjälm och andens svärd, som är Guds ord. Gör detta under ständig åkallan och bön. Bed alltid i anden. Jag ber att detta får bli en välsignelse för dig. I Jesu Kristi namn. Amen.